Då var det dags igen. En riktigt fräsch och fin Volvo BM814 auktioneras just nu ut på Klaravik och intresset är naturligtvis stort. De stora klassiska Volvo BM-dragarna från Eskilstuna är heta och allra hetast har Volvo BM814 varit under flera år. Tidigare i år såldes en 814 på Klaravik för 602 000 kronor. Den traktorn gick till Danmark. Nu ligger alltså ytterligare en fin 814 ute på auktionssajten. Det är en 814 C från 1979 som enligt mätaren har gått 6951 timmar. Traktorn ska under åren ha förvarats inomhus och den är inte omlackerad utan det ska vara originallacken som skiner. På förmiddagen, onsdag den 26 maj, avslutas auktionen. Vad tror ni om slutpriset? Är det dags för ett nytt rekord? Kommer den gå för mer än 602 000 kronor? Skriv gärna din gissning i kommentarsfältet och glöm inte... Tryck på prenumerera-knappen.